Jaja. De går alla här ute. Hey, jag får ju lite man där. Jag är två. Go back here. En down och rätt över där uppe. En till down där. Där nere till dig, Winna. Vad är det? Han var det nog. Han gick inte hela vägen. Jag vet inte vad det är. De är ett vikar. Yes.
kommer en på plan. Akta det här. Ja, han gick upp igen. Down! På denna sidan, Winna. Ta granat? Nej, det är inte det. På den sidan vi spånade. Det var denna, tror jag. Den till höger, om du kollar mot vården. Och linje. Har du tagit granaten här, Renok? Ja. En direkt nere till höger, där, Renok. Och sen är det två längst där bak, bakom scorchen. Och den sista. Är där uppe? Ja, där. Så ni bör ju typ omringa honom.
börja ta det hållet. Ja. Den andra skogen har väntat. De är i skogen och väntat. De får ut en linje där. Åh, backa, backa! Locus. Forever. Oh my god, diggen. Jag ska inte ta diggen nu. Ja, de är tre här nere och kollar på mig. Men det betyder att de kommer. Fy fan vad de tar. Helt fint! Jag ska springa upp där uppe. Lägg den skinta till den. Ja, tack. Jag kommer ut. Ura! Jag ligger precis. Oh yeah. Det var en andra. Den andra är den har de två. Den försvann nu. Kampar han nere. Men han är själv där ute. Han går ner där också. Kommer runt, det är en som kommer runt på vänster sida. Det är en som kommer runt. Vänta. Not yet over.